Nu blir det ju någonting helt annat. Vi går från den här fantastiska tekniktjänsten till konsumentprodukter och väldigt tidig fas. Simris Alg, vilka är då vi? Hur många av er känner till Simris Alg överhuvudtaget? Ja, men titta. Jag har gjort mitt jobb. men hälften vet ännu ingenting om oss. Vi är alltså ett svenskt pionjärföretag, man kan säga, i gränslandet mellan bioteknik och modern precisionslantbruk. Och precis som man hör på namnet då, så odlar vi förstås alger. Och det vi har gjort då, vi är alltså ett innovationsbaserat bolag. Min egen bakgrund är som forskare i bioteknik på KTH. Och jag startade Simrisalg 2011 bildade vi bolaget. Och det vi har gjort då är att vi har utvecklat en egen process för att odla alger och tillverka omega-3-fetter. Det är en ganska omfattande processinnovation som vi sitter på. Och vi går hela vägen från vår egen startkultur med våra små alger som vi odlar ända över industriell skala på odlingen till produktion av konsumentprodukter som vi säljer under eget varumärke. Vi har alltså en helt vertikal affärsmodell, så att vi säljer inte ingredienser eller vi säljer inte teknik, utan vi säljer alltså konsumentprodukter under eget varumärke. Vi är fortfarande ganska litet bolag. Vi är 18 anställda. De flesta finns nere i Hammenhög där vi har våra odlingar. Men vi har även ett sälj- och marknadskontor här i Stockholm på Linnégatan. Sen 2016 så är vi också noterade på First North. Då. Och idag har vi ett börsvärde på ungefär 85 miljoner. Ganska volatil aktie. Och vi har lite drygt 3700 aktieägare. Så att det är väldigt, väldigt många små investerare som är med här på tåget och tycker det är spännande det vi gör. Ja, omega-3-fetter har, det brukar variera lite grann i media hur pass omtalade de är. Just nu har det varit ganska mycket snack om omega-3 som vi kan prata om. Men det som är viktigt att ha med sig då att de här marina omega-3-fetterna som vi känner till från fet fisk och fiskolja, det som är anledningen till att det är så nyttigt att äta fisk då, de är oerhört viktiga för väldigt många funktioner i kroppen. Och det är bland annat hjärt- och kärlhälsa, det är ledhälsa, det är vårt immunförsvar, ämnesomsättningen, men framförallt hjärnfunktion och syn. Så den högsta koncentrationen av omega-3-fetter i kroppen hittar vi i ögonen. Men även hjärnan består till stor del av fett och den mesta andelen av det fettet är just omega-3-DHA. De här fetterna är därför också otroligt viktiga för fostrets utveckling under graviditet. Så att utan omega-3-fetter, utan tillräckligt mycket omega-3-fetter, så får barnet alltså ingen normal utveckling av just hjärnfunktion och syn och alla de bitarna som är så viktiga. Och då så visar sig att de här fetterna är otroligt viktiga just för den mentala och kognitiva utvecklingen hos barn. Och vi kan ta den stora elefanten i rummet direkt. För bara några veckor sedan så kom det ut en stor studie då, en så kallad Cochrane-studie, där man hade jämfört då en massa forskningsstudier kring just omega-3-fetters verkan vid hjärt- och kärlsjukdom. Och det här fick väldigt stort genomslag i media och man slog på sensationella rubriker om att det hade visat sig att omega-3-tillskott inte är verksamma överhuvudtaget. Och det var en väldigt överdriven rubrik skulle jag vilja säga, för att faktum är att det är den här enorma studien visade var att man kan alltså inte se att omega-3-tillskott ger minskad dödlighet vid hjärt- och kärlsjukdom. Då ska man ha klart för sig att det säger sig ju någonstans själv att är man sjuk, är man allvarligt sjuk, så hjälper det ju inte att ta ett kosttillskott för att bli frisk igen. Däremot så konstaterade även forskarna i den här studien att vi vet att de här omega-3-fetterna är otroligt viktiga med kosten. Så om man inte äter tillräckligt mycket fet fisk då, som är den vanliga källan till omega-3, så bör man nog se till att få i sig de här omega-3-fetterna på annat sätt. Och sagt, för de är superviktiga för oss. Det här innebär också att omega-3-tillskott är en mångmiljardmarknad. En global marknad som omsätter ungefär 32 miljarder dollar i konsumentled över hela världen. Och den konventionella råvaran till det här är fiskolja. Och det här då leder till ett jätteproblem, för att den här omega-3-oljan, fiskoljan, är väldigt värdefull och den gör att man kan säga att det är en av de här starkaste ekonomiska drivkrafterna för den utfiskning som vi ser i världshaven. Och där har Världsnaturfonden till exempel redan konstaterat att över 70% av de globala fiskebestånden är fullt exploderade eller till och med överfiskade. Så man brukar säga att på de senaste 30 åren har hälften av allt liv i havet försvunnit. Till största delen då beroende på just överfiskning men även klimateffekter.
Och det här leder liksom att det blir en slags, vad ska man säga, att vi har en jättestor råvaruproblematik på den här marknaden där det dels inte finns tillräckligt mycket fiskolja om vi ska hålla oss till vad ska man säga, de reglerade nivåerna som man har kommit överens om när det gäller fiske. Det händer väldigt mycket illegalt fiske och så vidare. Men sen är det ju också så att den här efterfrågan på de här oljorna stiger hela tiden, för omega-3-tillskott och omega-3-berikade livsmedel blir allt mer populära. Så det här är ett jätteproblem. Och GHID då, som är branschföreningen för omega-3-fetter, i princip skulle man kunna säga fiskoljelobbyn, de har redan konstaterat att vi har vad vi säger peak fish oil, det vill säga att efterfrågan på omega-3-olja egentligen överstiger det faktiska utbudet. Så det finns ett annat problem med just fiskolja, och det är att fetfisk ansamlar miljögifter när den växer i haven. Och det är miljögifter som PCB, tungmetaller och dioxiner som man då måste rena fram från den här fiskoljan innan man kan sälja det här som livsmedel. Och det finns alltid rester kvar. Och ni känner kanske till att man inte ska äta fisk från vissa vatten och så vidare, för att de innehåller just för höga halter och till exempel kvicksilver. Så det här är ingen bra råvara på något sätt. Och den här bilden då som jag har som bakgrund, den visar då en grupp fiskare i Sierra Leone, ett sånt här litet fiskesamhälle som är traditionellt beroende av kustnära fisket. Och de har alltså själva inga fiske kvar att fiska. Så när de tar upp sina nät idag så är de tomma, för att det här storskaliga trålfisket efter fiskolja och fiskmjöl har i princip tagit upp allting. Så finns en stor social problematik också. Så en jättestor miljöproblematik, en stor social problematik, men även en hälsoproblematik då på grund av de här miljögifterna. Och ironin i det hela är att omega-3-fetter kommer egentligen inte från fisk, utan omega-3-fetter kommer från alger som fisken får i sig med kosten. Så ni ser här, alger bildar då i naturen omega-3 genom den naturliga fotosyntesen, det vill säga växters förmåga att omvandla koldioxid ur atmosfären till syre. Men på samma gång så producerar de även då sina proteiner, kolhydrater och fetter och så vidare, inklusive omega-3. Sen är det små krilldjur som äter de här algerna, som i sin tur äts av fisk, som i sin tur äts av större fiskar. Och på så vis så får vi tag i den här fiskoljan då. Och då tyckte vi att givetvis med Simris Aldo att det vore mycket smartare att gå direkt till källan och ta omega-3 direkt från algerna istället för att gå omvägen via fisken. Så det är det vi sysslar med egentligen. Mm. Om man tittar då på marknaden för omega-3, så är det alltså, som jag nämnde, en marknad som är värd nästan 32 miljarder dollar globalt i konsumentled. Och den befinner sig i ganska stark tillväxt, har ni gjort hur länge som helst. Man brukar prata om ungefär 4% globalt, men över 16% i tillväxtekonomier som till exempel vissa delar av Asien, som vi också riktar oss till i bolaget. Ökningen som man såg i konsumentled då på den här marknaden mellan 2011 och 2015 var från 24 miljarder dollar till 31 miljarder dollar. Så snabbt går det. Och den största delen av den här marknaden är just kosttillskott. Så du ser en liten graf här att kosttillskott står för nästan 80% av all omega-3 som tillverkas. Och sen finns det också en del näringsberikade livsmedel och drycker. Modersmjölksersättning, jätteviktigt område. Det har kommit en EU-lag på nu att från och med 2020 så måste all modersmjölksersättning vara berikad med omega-3-fetter. Läkemedel och klinisk nutrition finns också, och sen i djurfoder. Men det viktigaste då är som sagt kosttillskott, och det är där vi på Simris Alia valt att riktas in oss på. Och det har att göra med att inom just kosttillskottssegmentet så finns det utrymme för en stark differentierad prissättning. Det vill säga att det finns utrymme både för väldigt billiga produkter, men också produkter som kostar en hel del, som är lite mer exklusiva. För det vi gör idag, man kan säga enda nackdelen med att tillverka omega-3 från alger jämfört med fisk, är just att det blir dyrare, ganska mycket dyrare. Så jag brukar prata om att i ingrediensled så kostar algeolja ungefär 5 gånger så mycket som fiskolja. Så det här gör ju att gör man omega-3 från alger, så blir det med automatik en mer exklusiv produkt som kanske inte lämpar sig på samma sätt för ingrediensmarknaden, där det är väldigt hård prispress. Utan man kan istället gå på konsumentmarknaden där det finns, så att säga, rätt många människor som ändå är beredda att betala lite extra för att få en riktigt fin produkt då.
Det finns också en väldigt stark outnyttjad potential för just alger. Alger idag står i volym endast för 2% av all omega-3 i världen. Men i värde så står den redan för 14%. Så att det finns ganska mycket här man kan göra. Och den omega-3 från alger som idag används på omega-3-marknaden används framförallt till modersmjölksersättning. Och vi är rätt övertygade om att bara så att säga, konsumenterna blir mer medvetna om den här problematiken som jag just pratade om, både med tungmetaller men även när det gäller miljöaspekterna, så kommer fler och fler vilja se just algolja även i sina kosttillskott och inte fiskolja då. Och det här innebär då att om man tittar på konsumenttrenderna rent globalt när det gäller att man vill äta mer hållbart, man vill kanske övergå till mer växtbaserad, man bryr sig om att saker och ting tillverkas på ett schysst sätt och man vill ha transparens i tillverkningskedjan. Allt det här är konsumenttrender som gynnar Simrishall då. Även låter lite cyniskt att säga så, men till och med utfiskningen gynnar ju oss i slutändan med tanke på att tillgången på fiskolja blir lägre då. Så vi brukar prata om att i framtiden så kommer allt större andel av omega-3 komma från just alger. Man brukar räkna med ungefär 25% av all omega-3 på marknaden kommer komma från alger inom en inte alltför avlägsen framtid. Och där är vi ett av de allra första bolagen då som gör det här. Det finns en annan fin grej också med just kosttillskott, och det är att det här är en rätt lämplig produkt som man kan sälja både genom traditionella återförsäljare, alltså vanlig retail, men även online. Och idag när man tittar på hur konsumenter faktiskt shoppar så är det väldigt mycket så. Man går ut på stan, man tittar i affärer och så vidare. Man kanske köper någon liten grej för man tycker om den. Men sen så beställer man väldigt mycket via nätet. Och särskilt när det gäller produkter som kosttillskott så är det rätt vanligt att man kanske gör sitt första köp ute innan affär för man har sett något på någon hylla som man tycker är spännande eller någon butiksexpeditör har berättat om någonting. Och sen när man sen gör återbeställningar, ja då gör man det gärna via nätet. Och det är rätt smart sådär om man vill kunna utnyttja flera försäljningskanaler då. Och här bara lite kort om någon vill veta lite mer om marknaden omega-3 då. Här är precis det här jag visade då, att det är bara 2% idag av omega-3 som kommer från alger, medans värdet, det här lite år gammal, ligger på nästan 13%. Det är uppe i 14% idag då. Så det finns ett väldigt högt värde just i omega-3 från alger. Men det allra mesta kommer då från fisk, som sagt. Om man då tittar på vad vi gör, Simrish Algae Omega 3 då, som vår produkt heter, så är det alltså det gröna exklusiva premiumalternativet till fiskolja. Och där har vi ganska starka konkurrensfördelar, för vi är faktiskt bara tre hela företag i världen som tillverkar omega-3 för konsumentprodukter idag. Den största konkurrenten är en jättestor global koncern som heter DSM, en stor global bioteknikkoncern, som levererar i princip nästan all omega-3 som från alger som säljs idag. Sen finns det ett bolag till i USA som heter Qualitas Health, som precis som vi odlar alger med hjälp av den naturliga fotosyntesen och även säljer under eget varumärke. Så det är vi faktiskt bara två företag i hela världen som gör än så länge. Så Simrishall kan man säga, det är svensk innovation och design. Det är inte helt fel i ganska många kretsar bland konsumenter globalt. Det är en miljömässigt och etiskt hållbar produkt som är helt växtbaserad. Den är helt fri från GMO, alltså säga genetiskt modifierade alger. Men även så kallade industriellt utvecklade algstammar som har muterats inne på labb på kemisk väg. Som då inte klassificerats som GMO-er men som då ändå inte är naturliga alger då. Och det här är också någonting som är viktigt för de konsumentgrupper som vi riktar oss till. De är helt fria från miljögifter. Det förekommer, vi odlar ju de här algerna själva på land i slutna system. Så det förekommer inga tungmetaller eller PCB eller dioxiner som finns i fet fisk och fiskolja. Så man får då en produkt som är 100% naturlig och säker. Sen vi också jobbar ganska mycket just med själva designen på förpackningar och så vidare. För att göra en lite roligare produkt än de här lite trista vita plastburkarna som brukar stå inne på butikshyllorna. Om man tittar då på, ja, ganska bakom testen då, om man tittar då på hur vi säljer våra produkter och hur ser vi på vår marknad. Som jag nämnde, vi är alltså i väldigt tidigt skede. Det vi har gjort är att vi har utvecklat den här processen och vi har precis byggt ut den här anläggningen till industriell skala. Så nu gäller det att vi kommer igång med försäljningen.
Och då kan man säga att vi riktar då våra produkter till ett ganska nytt segment som man brukar kalla för wellness. Och det lite grann ligger i skärningspunkten mellan beauty och fashion, alltså skönhet och mode, fitness och hälsa. Så att vi ser inte våra produkter på de traditionella life-butikerna, alltså traditionella hälsokostbutikerna, utan mer och mer så hamnar man, om ni tänker Åhléns har precis startat en satsning som de kallar för skönhet inifrån. Finns redan på Åhléns City och Åhléns Östermalmstorg och i Göteborg, att man liksom inne på skönhetsavdelningen börjar sälja vissa kosttillskott ur ett hälsa och skönhet inifrån perspektiv. Och där är vi ett bland de första varumärkena som är med där. Och det här är någonting som kommer väldigt stort. Vi kommer att få se kosttillskott även på tax-free, inte inför en allt för avlägsen framtid. Man ser det redan till exempel i Asien och så vidare. Det kommer att hända här också. Så vi ser lite grann återförsäljare, och då tittar man kanske på de här lite mer exklusiva skönhetsavdelningarna och så vidare. Eller även på vissa gym och fitnessstudios säljer man även den här typen av produkter. Så där ser vi lite grann att här kan vi positionera vårt varumärke och här kan vi liksom nå konsumenten i första steget. Men sen är det framförallt online genom e-handel då, som vi avser att bygga volym. Så vår första officiella återförsäljare i Sverige var då Apoteket AB, som är Sveriges största apotekskedja, och så Åhléns som sagt. Men då finns det ett stort men här, och för er som har följt oss ett tag så vet ni redan om det här. Och det har att göra med att våra produkter är så pass nya, vår algolja är så pass ny att den faller under någonting som heter Novel Foods-förordningen inom EU. Och det är alltså förordningen om nya livsmedel, som innebär att om ett livsmedel inte har konsumerats inom EU i någon större utsträckning före 1997, så måste det genomgångas ett väldigt byråkratiskt granskningsprocess innan det får säljas till konsument inom EU då, inklusive Sverige. Det här är en ansökan som vi lämnade in redan 2014, och det tar fruktansvärt lång tid. Längs med den här vägen har man till och med hunnit byta förordning till en bättre variant där saker och ting ska gå lite snabbare, och vi genom den vetenskapliga granskningen där, och enligt en inofficiell tidplan som vi har fått från EU-kommissionen, så räknar man med att vi ska kunna få vårt godkännande från oktober i år. Men samtidigt har det här också lett till, i och med att vi har stått och stampat nu, och som sagt sedan 2016 så har vi ju vår stora anläggning up and running, och vi behöver ju sälja. Det är ju det vi gör som bolag. Vi utvecklar ju inte teknik för dess egen skull, utan vi måste ju sälja våra produkter. Så det här gjorde ju att vi började titta globalt redan från förra året, istället för att vara fokuserade på Sverige och EU första steget. Och då valde vi framförallt att titta på USA och Sydkorea. Och anledningen var då att vi dels givetvis ville ge oss ut på marknader där det fanns en lite mer gynnsam regulatorisk miljö, det vill säga där vi kunde få ett godkännande för våra produkter relativt snabbt. Men sen också att de här marknaderna skulle vara tillräckligt stora för att det faktiskt skulle löna sig att göra en satsning. Sydkorea inledde vi ett samarbete med en distributör i höstas, och under den tiden så har vi utvecklat produkter för den sydkoreanska marknaden med rätt formuleringar, rätt märkningar, registreringar och så vidare. Och så sent som kan vara 10 dagar sedan exakt, så kunde vi gå ut med den glada nyheten att vi faktiskt hade skrivit avtal då. Den här distributören har då exklusivitet på den sydkoreanska marknaden, och i gengäld har de förbundit sig till ett ordervärde om minst 7 miljoner kronor. Och den första ordern är redan lagd på knappt 1 miljon då. Det är ett avtal över 3 år. Så att där har vi så att säga vår första riktigt stora affär under bältet, vilket jag är väldigt, väldigt glad över. Samtidigt så har vi också börjat jobba på USA. USA är världens största marknad för omega-3, och man räknar med att nästan 8% av befolkningen regelbundet tar omega-3-tillskott. Och det här är alltså officiell statistik från National Institutes of Health, deras hälsovårdsmyndighet. Och där jobbar vi med en liten annan strategi. Där har vi gått in och bildat ett eget bolag i USA så att vi ska kunna sälja direkt till konsument, men även återförsäljare från USA då, så att de ska slippa importera. Jag har med mig en liten film. Ska vi se hur man får igång den här? Är det någon som kan titta lite snabbt bara på hur algodling går till? Våra växthus då i Hammenhög. Här ser vi en liten bild inifrån labbet, där vi odlar fram våra stamkulturer, alltså de här startkulturerna som man använder för att odla alger. Ser ni?
odlar man upp i allt större och större volym. Man börjar i de här så kallade ekolvarna, ungefär som en surdeg. Sen kommer de in i de här glasrörssystemen där man pumpar runt det här algvattnet då. Och till slut så ser ni då hur det ser ut i växthusen. Det är så långa system av de här glasrören som vi har byggt vertikal då, där man pumpar det här algvattnet igenom, där algerna växer då på den naturliga fotosyntesen och bildar omega 3. Så skördar vi flera gånger i veckan och tappar man av en del av odlingsvolymen, centrifugerar fram sina alger och cirkulerar tillbaka vattnet så att nya alger kan växa. Så lite grann av en evighetsmaskin. Så härligt att vara algbonde, man kan skörda jämt. Den koldioxid som vi matar våra alger med, den kommer från Absolut Vodkas destilleri i Åhus, utanför Åhus. Så jag brukar säga att vi odlar världens gladaste alger. Vad ska vi se? Bara lite kort historik. Jag vet att det är knappt om tid här, men bara för att visa, för som jag nämnde, vi är i tidig skala. Det är nu vi står inför vårt kommersiella genombrott. Så det vi istället gjort här, vi började ju med att jag ska säga, i labbskala utveckla själva processen. Vi hade en pilot uppe och hade vår första skörd 2013. Från 2016 då, så hade vi byggt ut vår anläggning i full skala. Det var samma år då som vi noterade. Så det är nu så att säga som marknadsetableringen börjar. Och det ska man ha klart för sig när man ser liksom när vi släpper våra rapporter och media skriver om förlust för Simris Alg. Vi säger ja, vi hade inte väntat riktigt någonting annat än. Utan det är som sagt väldigt tidigt skede. Och för att vara bioteknikbolag är det här ändå ganska snabbt jobbat, skulle jag vilja säga, att vi redan är i affärsfas här då. Så det är nu det ska hända. För att finansiera vår lansering i USA så har vi vänt oss till befintliga aktieägare och gör just nu en företrädesemission. Den är till 85% garanterad, men vi tror att det finns utrymme för några fler att komma in här också. Och teckningsperioden börjar faktiskt idag och löper från 27 augusti till 10 september då. Och teckningskursen kommer ligga på 6,50 per aktie. Och ni kan gå in på vår hemsida och titta mer. Eller på Arctic Securities hemsida. Arctic är vår finansiella rådgivare i den här transaktionen. Vi ska ta in då 24,5 miljon till den här lanseringen. Och det var väl ungefär det jag skulle säga. Tackar vi för. Tack så mycket. Tack. Någon som vill passa på att ställa en eller annan fråga? Ja, ett ögonblick. Du nämnde att tillverkningskostnaden är 5 gånger det kostar via fisket i dagsläget. Finns det någonting du kan göra i din process som skulle förbilliga produktionen väsentligt? Ja, det finns faktiskt ganska mycket man kan göra. Alltså det här är ett pågående optimeringsarbete. Men när jag pratar om 5 gånger dyrare så gäller det den algolja som finns på marknaden idag. Och då finns det processer som är till och med billigare än det vi gör. Så att vi ligger faktiskt ännu lite högre där. Men som sagt, vi ser inte att det nödvändigtvis är pris som är den viktigaste konkurrensfaktorn här. Utan tvärtom så ser vi att i ett lite mer exklusivt segment som det här wellness-segmentet som jag prata om, där saknas det produkter. För det finns ingen idag som tillverkar tillräckligt exklusiva produkter när det gäller kvalitet och utförande. Så jag tyckte vi att det kanske är där man ska ge sig in. Om man däremot tittar på de här mellan- och lågprissegmenten så finns det väldigt många varumärken som slåss där om konsumenternas uppmärksamhet. Så att det finns även, vad ska man säga, rent affärsstrategiska faktorer som gör att det kan vara, det är inte så dumt att ligga där uppe ändå. Men självklart går det att komma ner i pris. Och det vi framförallt ser, det är ju skalfördelar. Så jag brukar räkna på att den optimala anläggningen kanske 5 gånger så stor som den vi har idag. Då kan man verkligen få, vad ska man säga, bäst output. Och, Fem gånger. Ja, precis. Sen kanske man ska ha fler sådana anläggningar. Men vi har mark för en tredubbling av kapaciteten. Tack för det svaret. Vi har ytterligare en fråga här. Varsågod. Jag undrar, hur stor marknadsandel har ni och vilka är era största konkurrenter? Vi har ju i stort sett ingen marknadsandel överhuvudtaget, för det är nu vi börjar sälja. Det är som sagt Sydkorea, vår första stora affär, och vi börjar nu sälja i USA.
De konkurrenter som finns, det var dels de här Qualitas Health som jag pratar om, som precis som vi också säljer produkter under eget varumärke. De har också så sent som i förra året kommit ut på marknaden, så det går ju inte att säga någonting än om marknadsandelen. Den största andelen, finns ungefär ett hundratal omega-3-tillskott från alger på marknaden idag. Och alla de tillverkas av DSM:s ingrediens, så de skiljer sig inte i innehåll, utan de skiljer sig vad ska jag säga, i varumärke som de säljs under. Och där skulle jag tippa att omega-3 från alger när det gäller kosttillskott ligger på kanske ungefär 5% eller någonting sånt av alla omega-3-produkter. Så det är en ytterst liten del. Vi har ytterligare en fråga här, Fredrika. Varsågod. Mm. Ja, jag har käkat omega-3. Men hur vet jag att jag får mindre ledbesvär, mindre hjärtproblem och så vidare. Mm. Har man gjort en jämförelsestudie med ett antal alltså som har fått sockerpiller och någon som har käkat omega-3, och de som då har käkat omega-3, känner de sig mycket bättre och får de mindre ledbesvär etc. etc. Mm. Det där är ju jättesvårt. Ett problem med alla de här studierna är att vi äter ju inte bara piller. Vi äter ju en massa annat också. Så att om man till exempel äter både fisk och sockerpiller så lär man ändå få en ganska god ledhälsa, för man får i sig omega-3 vid kosten och så vidare. Så jag skulle säga att i USA till exempel, där är hälsopåståenden om ledhälsa är godkända, just med tanke på att man menar att studier har visat att man kan se en skillnad. I EU däremot är inte hälsopåståenden när det gäller ledhälsa godkända. Däremot så är det godkänt att göra hälsopåståenden om hjärt- och kärlhälsa till exempel. Så att det där är lite, vad som man säger, det är svårt. Det man däremot vet är som sagt att de här fetterna har en viktig betydelse för kroppen, och väldigt många tycker själva att man mår bättre av just omega-3. Så jag skulle säga att man får lita på sig själv också, men på det stora hela skulle jag säga rent generellt, om man äter en väldigt väl avvägd sammansatt kost, mycket grönsaker, mycket fisk, då behöver man ju inga kosttillskott. Men däremot, idag äter vi kanske inte riktigt så optimalt som man skulle vilja, och då kan det vara bra att ta något extra också.